brukar fråga mig: Therese, kan inte du göra en till matvecka? Eller Therese, kan inte du göra bakvideos? Och anledningen till varför inte jag har gjort fler matvideos än jag har gjort är för att jag är så dålig på mat. Och med dålig så menar jag att jag gör alltid samma maträtter om och om igen. Och jag har redan visat er de recepten. Jag bakar aldrig. Alltså jag är jättedålig. Och varför är jag så dålig då? Jo, för att jag aldrig provar nya recept. Så jag tänkte att jag startar en serie nu där jag i den här serien så kommer jag testa ett nytt recept. Då får ni dels se lite matvideos eller bakvideos. Vi kan testa allt möjligt, frukost, lunch, middag, desserter, efter, alltså allt sånt där kan vi testa. Bara veganska recept. Och sen så får jag lära mig lite nya recept. Och den här videon är inte sponsrad, men jag var ute och köpte en tidning som heter Veggo, som innehåller veganska recept. Och jag har hittat jättemycket olika recept som jag skulle vilja testa. Men idag så blev jag så sugen på den här, när jag såg den här. Det står thai-sallad med antiinflammatoriska kryddor. Och det som man behöver är röd och vitkål, morötter, salladslökar, bladspenat, gurka, mungbönsnudlar, sesamolja, rapsolja, ingefära, chili, vitlöksklyftor, lärmfrukter och flingsalt. Och som topping avokado och hackade cashewnötter. Vissa av ingredienserna hade jag redan här hemma, men resten tänkte jag gå och handla med. Vi behöver. Det står att det första jag ska göra är att koka mungbönsnudlarna, och jag hittade ingenting som heter mungbönsnudlar, men på bilden ser det ut som glasnudlar, och när jag läser på baksidan av glasnudlar så står det att de är gjorda utav mungbönsmjöl, så jag tänkte det här kanske är mungbönsnudlar. Så det första jag gör är att jag kokar glasnudlarna. Nu är nudlarna kokta och det står att det som jag ska göra är att finstrimla kål, morötter, salladslök och gurka och blanda med spenat och nudlarna. Jag fick lära mig att strimla vitkål så här med en osthyvel när jag gick i hemkunskapen i skolan. För att då får man liksom smalare och längre strimlor än om man använder ett rivjärn. Nu är själva salladen blandad, alltså jag vet inte hur många det här receptet är för det står inte, men det är uppenbarligen inte för en person, för att den här skålen var överfylld som ni såg, jag fick hälla lite i en annan skål som står där borta. Men det som står att jag ska göra nu är att slänga ihop dressingen och blanda ner den i salladen, så nu så ska vi slänga ihop dressingen. Oh my god, hörni, det här ser så gott ut, det är så färgglatt och fint. Jag har nu lagt upp salladen på en tallrik som jag ska käka ur, och så har jag blandat i dressing, för att det blir ganska mycket sallad och dressing över. Och jag tänkte att jag kommer förvara dem separat, för att jag tänker att annars kanske det blir lite geggigt tills morgon. Så att jag därför så blandade jag här på tallriken. Och det sista jag ska göra nu, det är att toppa med lite avokado och cashewnötter.
Det här var så gott. En grej som ni kanske inte vet om mig, men som alla som har bott i sån som mig kan intyga, är att jag är väldigt kräsen när det kommer till mat. Alltså, det är väldigt få rätter som jag tycker om. För att för mig är det så himla viktigt att det ska vara rätt textur och konsistens i munnen. Alltså jag kan inte äta någonting som bara är krispigt. Och jag kan inte äta någonting som bara är mjukt. Till exempel så kan jag inte äta soppa om det inte finns någonting krispigt i det. Alltså det är jätteviktigt för mig att det både finns krispigt och mjukt. Och helst både kallt och varmt i maten också. Här är det i och för sig bara kallt, men det är både krispigt och mjukt. Alltså det är slämmiga nudlar, men det finns ändå sagt krispiga nötter och alkohol i krispig. Så det här är så gott i min mun. Och inte för starkt, för att jag tog bara en halv chili. Jag tog ganska mycket salt för att jag smakade av dressingen under tiden. Det behövdes ganska mycket salt. Det smakar mycket ingefära som jag älskar. Det smakar väldigt så asiatiskt. Det här var så gott. Jag tycker verkligen att ni ska testa någon gång, för att det här var toppen. Jag länkar receptet nedanför, så ses vi imorgon igen med budgetjakten. Puss och kram, hejdå!